Okej, hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det tisdag 19 januari och klockan är 07:46 och ja, jag ska då få till skolan nu. Ja, det här är då dagens outfit. Jag har först en skjorta, den kommer från Bermuda, och sen har jag en väst som kommer från Shein och ett par läderbyxor från Oys och sen ett bälte från New Yorker. Så yes, och sen så ska jag lägga på mig mina svarta boots från Shein. Alltså de är så snygga. Så jag börjar då helt enkelt 8:15, så att ja, jag ska börja far. Men jag har helt enkelt sminkat mig nu också. Men sen idag efter skolan så ska jag far och äta med Amanda. Så det ska bli skitkul. Det är jag som spelar gitarr. Tumme upp om ni tycker det är fint. Det kan bli copyrighted eller... Det är så likt. Men nu kommer folk tro att jag sjunger sådär. Fast. Du sjunger sådär? Och är sådär tondöv. Nej, det var en som ville ha en cover på Country Roads och jag orkar inte ta fram shortsen, så jag körde lite solo. Men just nu har vi musik och jag måste öva gitarr och jag spelar gitarr på ett år. De som inte vet så har jag gått gitarr 20 år. Och de minns ingenting. Eller jo, jag minns ju det av koden, men inte kan jag G, M och B, B. Det är liksom så här långa, tror du det här fingrarna? Så jag klippt naglarna så man ser hur små mina fingrar är. Det är som bebis händer. Koko. Vad gör du? Gömmer du dig? Ja. Jag vet inte hur jag gömmer mig hela. Shit, det har ändå börjat bli utväxt. Men nej men oh. Satan, what the fuck? Ska slå om. Och det är ännu rött här uppe. Alltså det är så att jag ska bara låta här ner typ. Men jag vet inte, det kanske blir så här, vet du, att det börjar bli ljusare. Så det börjar bli slingigt. Och det tycker jag är nice. För det passar bra ifall jag ska lade henan här fram. Att det inte är helt mörkt och ensamma färg och sen kommer det två. Du filmar så är du helt fixad. Ja, jag ser allt här för att jag ska göra något. Men jag har sagt det också att jag lagar mig aldrig. Om inte för YouTube, det är därför. Ja, idag kommer jag antagligen filma en till video. Jag ska vara med Amanda. Och jag ska laga en arbetsansökan. Allt på samma dag, bara för att jag sminkar, för jag orkar inte sminka. Men du prickar in på, eller jag prickar in. De här outfiten på just i dagarna. Ja, vilken dag kan vara uppfixad då? Nå, ingen, men det här är ju det värsta. Ja, men ingen ser. Alla ser bara din hoppare. Och den ser ju som normal ut. Den är inte ens din, eller? Nej. Det här ser ju som Joel-grejer. Ja. Kinesiska. Nej, det står nog någonting här. Covid-19. Ja. Kings will dream. Va, är det det? Ja. Står det bakom, eller? Helt märke. Får visa din rumpa? Nej. Nej. Men yes, vi har de musik nu och vi har inget att göra. Ja, men jag har spelat trummor och gitarr och jag kan inte gitarren och då så hör man här bara. Det här. Oh. Satan. Vad fan? Hörru, du fick godkänt. Bra måste jag säga. Jag ska fråga om man vill ha lite elgitarr. Fan vad lågt den här var. Okej. Jo, det. No, yeah, will you love me again? Man hör inte ens vad jag spelar. Är det den ni ska spela? Mm. Jaha, ja. Du är ju också, nej du. Nej, ja. Men du ska sjunga. Du ska spela trummor i den. Nej. Jo. Jag ska spela trummor i Darin. Ta mig tillbaka. Men jag spelade trummor förra året. Spelar du trummor? Ja, men det var ju skitläskigt. För tänk ifall jag skulle missa ett beat. Då är hela låten fuckad. Då är jag där bara. Hallå! Kommer var jag. Jag var inte nervös över att sjunga solo. Nej. Jag har trummorna. Som var som såhär enkelt. Det var. Dun. Ser du? Jag har lite takt i huvudet. I kroppen. Nej. Da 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 da
Men jag måste visa mina nya skor. Ser ni? Men jag ser inte, jag är blind så jag ser inte. Man ser nog. Nej, det är nog fett oklart. Ser ni där? Ett hack. Jag hade senast på julafton, sen har någon suttit sig på det. Se på det här. Ja men det, då du har på det ser det ut som att det ska vara sådär. Se. Alltså jag hade inte sitter, men sen nu när jag gick ur bilen så hängde det löst. Liksom. Men det går ändå så det är perfekt. Men den här köpte jag ju för fan från Egypten. Tror du jag ska få tillbaka till Egypten och köpa den igen? Nej. Och det finns ju inga, alltså alla sådana som finns i stan har sådana bollar här. Och jag gillar när den är sån platt sådär. Jag ska äta frukost också. Frulle. Det är jag 20 år i min YouTube. Nu ska jag äta frukost och spela lite en. Okej, kanske vi borde gå dit för jag tror vi är med. Jag tror vår kommer snart. Okej. Synes. Efter så har hon här håltimmer. Jag gymma. Och jag har matte. Okej, så hörni, nu har jag då slutat skolan. Alltså det är kind of cute med det här diademet. Men alltså nu har jag då slutat. Klockan är 15:52. Jag har haft först spel. Sen har jag haft matte. Sen har jag haft samhällslära 4, samhällslära 5 och nu kör. Så nu är jag klar och jag har typ huvudvärk så det var ju inte så nice. Men nu så ska jag freaking in och jag vet inte, alltså jag är så nervös. Jag har aldrig gjort liknande. Ja, men jag ska in här på ett ställe och med så här, ansöka om arbete. Alltså, jag då igår höll jag på och skrev ett CV hela dagen. Så det känns nice. Och sen så har jag som skrivit här. Men det är, det är så mycket lättare att bara typ skicka. Sen är att ringa lite enklare. Men att gå dit. Men det är ju bättre. Alltså då finns det ju en chans att man kan få. Om det är som säger en. Fast nu kommer de mitt säga när man har så här. Men jag har, jag hoppas att det är liksom den här chefen är här. Det är så stelt att ta upp frågan, liksom de kommer inte tro att jag vill köpa någonting. Men nej, ja, jag måste ringa och fråga mamma vad jag ska säga. Alltså det här är så läskigt, what the fuck. Jag ska nu och göra det här. Det är jätteläskigt, jag vet inte vad jag ska göra. Mamma, du vill bara gå dit och försöka att inte vara så nervös. Men du försöker vara avslappnad och glad och vara. Ja, men vad ska jag säga? Ja. Sommarjobbare i år. Ja, och typ att ja. Men de ser ju inte heller när jag ler och det är det där på. Ja, just ja. Jag var ju här. Ja, och man ser inte när jag ler med ögonen. Det är som... Nej, men du bara ger så att nu ser man nog. Nej, inte för mig. Ser du, nu gör jag inget. Nu ler jag. Ja, nej. Nej, vad ser du? Usch. Ja, men det är ju bra erfarenheter. Okej. Jag blir bara mer nervös så nu måste jag typ gå in. Ja, gå in nu. Tack. Okej, jag har aldrig gjort något sånt här. Okej, så att don't mobba mig. Okej, nu har det blivit riktigt mörkt, men jag var där nu och ansökt och ja, jag vet inte, alltså hon sa att det hade typ fullt, men hon skulle kolla och sådär. Men ja, men åh gud vad läskigt det var, men det gick ändå bra typ ish, ja. Jag tror inte att jag kommer få plats där då, eftersom att om det är redan nu, det är januari och det har redan. Men jag vet inte, jag får ju hoppas och se, men högst möjligen är det väl inte. Så jag får försöka söka vidare, för i sommar då ska jag ha jobb. Alltså jag måste. Och jag har ingenting. Hallå? Ja men det var ju bra. Nej fy fan vad fullt ljus, jag ser flint ut. Ja, det stänger vi av. Men vad var det våra måltider här? Var det faktiskt alla pommesar, de hade bara en pommes på typ upp och ner. Ja, men det var ju trevligt. Ja. Nå, nu ser du. Vad fick jag med två dippar? Fick du? Vet du vilken win? Jag lägger de här i is. Oj, vet du din hand börjar få bli spik? Ja, alltså den är ju lika som i mitt huvud. Där har du. Thank you. Vad fan betyder det här? PT? Privatledare! Vet du, det är PT nät. Ja. När de får deras kroppar i kyckling. Ja, det här är PT-workout. Exakt.
Oj, ska jag la den här? Men jag tänker att jag lägger den i snön. Eller vänta, är det minusgrader? Det är minus 5! Alltså nu har det varit som kallt så man märker inte ifall det kommer. Det är fan sant. Men tänk om jag kommer att tappa det. Har ni mycket... Alltså du är väl nog med i Elstes? Jo. Men alltså vad fan? Alltså fokus är ju lika bra som min iPhone 4. Jag fattar inte varför den blir bättre så. Vi tar den på mest. Så. Kommer typ på någon. Fan, den mosas ju. Jag kan typ böja mig. Nej, jag går inte. Men jag följer ut telefon. Vad är det locket? Men lägger den här. Nu blev det bra i början. Se på mig då. Jesus has arrived. Och sen så, här är väg. Och vi bara, hello. Welcome to our YouTube channel. Nej, men vi kan ha så här när vi ska. Okej, en fråga. Dubbeldippar du? Jag dippar inte alls. Du är psykopat och jo, man dubbeldibbar. Dubbeldibbar. Man dubbeldibbar. Men vi tar så här, vi visar vad vi har köpt typ. Okej. Okay. Vad vi har storhandlat. Mm. Okej. Okay. Du får börja. Mm. Okej, okay, vi har kära Beko här med en cola. Beko rundo. Egentligen alltså, Beko har han citronkolan. Men du när man är där inne, det är typ cola och citron. Han är asgod, men jag vågar aldrig fråga efter allt. Oh. Och så har vi chicken tender crisp. Wow! Det känns... Du får visa hur den ser ut i mitt tid. Okej. Okay. Jag vet inte hur den känns, men så tycker jag att jag brukar inte beställa här. Man ser inget. Man ser verkligen ingenting. Okej. Okay. Ser ni sugna nu? Ja, de glömde kycklingen. Så det putsar. Det är som kyckling i den där ifall, ja. Ifall ni inte så, jag tror inte så. Och så har vi pommes. Och sen jag är sån här tönt, så jag kan inte äta pommes utan dipp, för jag tycker det inte är något gott. Så vi har två stycken, för jag fick med två, yay. Ja, fast hon köpte en så tog för bara. Och så var vi ute på lunch idag också, för att så då fick de också 12 chicken nuggets för 10. Oj! De har inte blivit fel, eller vad heter det nu, så jag menar... De har... Några som är dåligt på matte där idag. Ja. Isabel. Några som har missat mattekursen eller... Ja, skolka ganska. Men du är bra på matte. Nej, jag är... Vi hade super matte i högstadiet. Ja! Så man ännu var bra, jag tror man skulle, ja, man läste gymnasiematte. Ja, what the fuck. Och sen kommer jag här i kortmatte och liksom. Men jag menar, alltså jag borde typ hoppa av, jag också, alltså jag går ju som inte så bra. Se på det här. Okej, det måste vi visa. Ja, vad fan heter den här då? Triple... Truffle! Truffle double. Ja, vad heter den? Och sen vad mer? Det heter truffle bubble, tänker jag säga. Truffle double någonting. Ja, men den här har jag tagit tidigare. Alltså den är lika stor som mitt huvud. Och den heter PT. Man ser typ inte. Den färgas helt. Oj, fan. Oh, oj, nu ser den typ möglig ut. Har du ny kamera? Nej. Har du filmat allt? Okej. Okay. Ja, jag köpte den 2018. Okej. Okay. Eller 19. Då var det nog han det. 18. Nej. Jo, det var 18. Var väl nog han den filmat typ här i Facebook också i studion? Nej, inte det. Det där, då hade jag den stora. Just det. Ja. Och sen har jag King Fusion som jag har utanför bilen. Det måste... Så är någon jävel kommer jag att tappa den. Det är han som sitter själv i bilen. Okej. Okay. Vi vet som är i så fall. Tänd ett ljus och låt det brinna. Men nu är det lite fokus. Jo. Sitter här. På sådana ASMR små skript. Sitter med min dipp. Vad har hänt, Janne? Alltså jag tycker inte om bacon friter. Franskisar. Det är typ, de har så goda hamburgare, men deras franskisar är inte top notch. Jag tycker hetsa är bäst. Mm, jag tycker det, men jag håller typ nästan med. Mm. Alltså jag gillar mycket sån här dressing. Ja, och det har de i Keros, han dig. Jag vet, alltså allmänt var i bacon, jag bara typ... Alltså bacon tycker typ inte ens om. Men vad får vi? Men alltså, see what the view, du får smak sen om du jag vill. Jag måste. Oj, där flög i sallad. Okej, hörni, nu är jag då väg hem. Jag har varit med Amanda. Klockan är 20:41 så att alltså jag kanske var vid henne typ 4:30. Typ, oh shit, vi har på riktigt varit typ 4 timmar. Sjukt alltså. Nu kommer det typ far jag av. Ja, men alltså det... Ja, men alltså det var jättemysigt. Alltså vi ska kunna sitta mycket längre, men alltså mitt batteri är typ döende. Men vi har jättemycket till tal om.
Alltså, vi satt och talade nonstop, så det var jättekul. Men nu så ska jag då helt enkelt hemåt. Jag hade ju egentligen tänkt ju spela in en video, men nu är det ganska så himla sent. Okej, så nu är jag då hemma. Jag har varit ett tag, klockan är 22:11. Men så gud, jag gillar verkligen den här frisyren. Speciellt då jag har tagit fram det här lite, eller det är liksom, det är inte som rakt bak, alltså går som så här bakåt, utan lite så det som det blir som en liten mini-lugg-grej. Ja. Men alltså, jag har haft sån huvudvärk sen, ända sedan jag slutade skolan. Alltså jag vet inte, alltså jag fick bara jättemycket huvudvärk precis efter jag hade slutat skolan. Och så har jag haft det till, alltså ända till nu. Och jag vet inte liksom vad det beror på. Och sen så typ när jag åt så blev det bara mer och mer huvudvärk. Och, men det har som inte alls blivit något mycket vloggande idag. Så att verkligen sorry för det. Jag vet inte riktigt hur lång den här kommer bli. Det blev så länge med Amanda. Jag hade inte tänkt att det skulle bli så länge. Men det kändes som att det var typ en timme. Men det var som 4 timmar. Så det är helt sjukt. Alltså jag börjar först klockan 11:45 skolan imorgon. Så det är faktiskt riktigt, riktigt skönt. Så jag kommer liksom ha sovmorgon imorgon. Och det passar liksom perfekt idag. För nu har jag liksom sån huvudvärk. Men yes, den här videon kommer då vara kanske ganska kort. Eller det kommer inte ha hänt så jättemycket. Så verkligen sorry för det. Jag tänkte att det skulle bli mycket mer vloggande idag. Men det blir inte alltid så. Alltså mina vloggar nu på senaste har börjat bli ganska korta. Så sorry för det. Så jag tänker helt enkelt att jag ska avsluta den här vloggen. För det kommer nog inte hända något mer. Så jag kommer bara chilla nu. Jag har mattetest imorgon. Så att jag ska väl kolla lite på det. Men jag kunde nog den där uppgiften mestadels. Så att sen är det nog inte något mer. Så jag hoppas ändå ni har gillat att få hänga med på min dag. Jag har i alla fall haft en jättemysig och bra dag. Alltså skoldagen gick ändå snabbt. Trots att den var liksom 8 timmar. Men ja, så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hej då!